som kom för att köpa mig. Jag hade en aning om att det var någon jag skulle gifta mig med. Alla undrar ju vad Katarina hade tagit vägen. Hon rymde ju till Stockholm. Den här glada, lite lättsinniga tjejen som tyckte om att ha kul blir också besjälad av ett patos. För att nu ska vi göra någonting, nu ska vi bidra till politiska förändringar i det här samhället. Ett kraftfullt debattinlägg gör Katarina Taikon med en bok, den heter Zigenerska. Vi ämnar begära att de ska betraktas som politiska flyktingar. Kan vi hoppas på en ljus framtid? Vi ska pröva ärendet nu. Jag hoppas kan man ju alltid. De har ingenstans att ta väg. Hon var ju tidernas superkändis. Hon fick ju hela tiden så rasistiska brev. Men vi orkar inte ta emot allt för många senare. Utan vi får ha vad man kallar för en reglerad invandring. Hela Europa pågår en regelrätt förföljelse mot zigenare. Palme svek henne. Och sen till slut så sa hon, här går det. Ska vi hitta något sätt nu så får det bli barnen. Och det är då hon börjar skriva katitz i böckerna. Jag vill att människor ska se logiskt och tänka klart. Och det är inga märkvärdigheter jag säger.